Ja, Geogjøl, Geogjøl, det her er tomtom, som du ser, vi er synes overalt, og det blir jo litt tomt gjelder med for kjæreste, så derfor er det ekstra viktig at barnen også vet om at nå er det faktisk mindre enn 5 fingre til julaften, altså, nå går det virkelig noen, og da er det viktig at den riktige tomten er ute. Gråa kläder, røde løver, stort hvitt skjegg, og denne tomten, den ekte, han frågar aldrig om barnen är snälla och sånt, utan för de, alla barn är snälla. Man får till och med lova lite busig om man vill, va? Men för mycket. Och sen är det så här att man undrar ju här med tomten, han kommer in i skorstenen och ibland så ja, blir vi lite för stora fastna i skorstenen, men det kan man alltid hjälpa. Men det som är det värsta, det är när man ska ut igen genom brevlådan, va? Ibland så fastnar ju tomteskägget i brevlådan och det är inte roligt när man får någon hjälp liksom att stå där. Men, ja, avslöja alltså. Och därför är det extra viktigt och det är jättekul att få lov att prata här och hälsa till alla barnen hela världen och sånt i nordvästra Skånes tidningar och Helsingborgs Dagblad och allt vad det nu heter och så vidare. Sånt. Därför så syns vi om 4-5 månader.